År 1915, mitt under brinnande världskrig, var det stor uppståndelse på torget i Uddevalla. Eftersom självaste kungen, Gustav V, skulle tisdagen den 31 augusti klockan 10:15 inviga den unika dubbelstatyn föreställande Karl X Gustav och hans rådgivare och general Erik Dahlberg. Det hade varit en hel del turer kring statyn och dess placering, men slutligen så hamnade den på platsen där den ännu idag står. Statyn, den var gjuten i brons av Theodor Lundberg och den hade finansierats av den kände grosshandlaren från Strömstad, Adolf Fritiof Cavalli Holmgren. Det var förresten han som byggde ett enormt stort och pampigt stadshus i Strömstad och som han gav till staden. Men staden, den ville inte ha huset. Cavalli Holmgren förresten, han hade velat ha en staty över Karl X Gustav redan som barn, då han hade sett en staty över Karl XII i Stockholm. Han lär då ha tänkt att varför finns det ingen staty över Karl X Gustav när det finns en staty över Karl XII? Socken till statyn, den bekostades genom en insamling och av Rydholmsfonden. När statyn var avtäckt och kungen med all glans hade lämnat staden var det Gustav Adolfs torg, som även kallades Stortorget, blivit Kungstorget. Och kvar stod en dubbelstaty i all sin glans. På statyns sockel så står följande nationalistiska och smått provocerande text. Bohuslänningarna till Karl X Gustav, genom vilken det blivit svenskar. Ville verkligen bohuslänningarna som med våld tvingades att bli svenskar tacka kungen för detta? Det kan man fråga sig. Vi fick alla lära oss i skolan att kungen som var kusin med drottning Kristina länge hoppades att bli kung genom ett giftermål med henne. Men så blev det ju inte. Men han fick ju ändå bli kung efter Kristines abdikation och flytt till Rom. Vi fick även lära oss att kungen under bara drygt 5 år lyckades uträtta mycket för Sverige. Han lyckades under den lilla istiden gå över ett fruset lilla bält och sedan via ett antal öar gå över det frusna stora bält och slå danskarna i ryggen. Och vid freden i Roskilde var det inte roligt att vara dansk. Vilket år 1658. Men tänk, vi talar dock bara om svenskarna som överlevde tåget över isen och inte om dem som hamnade under denna och frös ihjäl. Kungen själv, han dog förresten i lunginflammation redan 1660 när Sverige var som störst, i alla fall till ytan sett. Kanske borde statyn egentligen ha varit en isstod med tanke på vad kungen är känd för. Vad vi inte fick lära oss i skolan var hur fet kungen var av allt öl han drack. Med tiden uppnådde han klotets perfekta form, sades det. Kanske bidrog detta till hans död. Intill kungen och hans häst står Erik Dahlberg och tittar mot Hasselbackshuset från 1814. Där kungens sonson Karl XII sägs ha legat på Lidö parad, vilket är helt felaktigt. Kanske vill Erik Dahlberg visa kungen detta objekt och kanske jämföra detta med en avbildning i sin bok. Trots att kungen tittar fullt och fast mot Svensk fastighetsförmedling, som ju sällan har det objekt idag som motsvarar det slott som Dahlberg på sin tid blev så känd för att ha ritat av. Eller snarare producerat förljugna önskebilder i kopparstick av. Dahlbergs insatser vid tåget över bält lär även dessa vara överdrivna. Men ändå fick han stå på torget i Uddevalla. En märklig karriär han gjorde. Han som var en enkel man som hette Jönsson och som blev både greve, militär, arkitekt och ämbetsman. Det är kanske planer i boken för tåget över isen som Dahlberg visar för kungen. Kanske tvekar kungen, Dahlberg och även hästen som står där så lugnt och fogligt
inför att gå ut på isen. Förutom kungen och Dahlberg så finns det en reliefbild på sockel där vi kan se Rutger von Ascheberg. Ascheberg var även han militär och greve. Han var också med i tåget över Bält och han fick senare uppdraget att starta Riksänkedrottningens livregemente till häst. Ja, Riksänkedrottningen, det var Karl X Gustavs änka, Hedvig Eleonora av Holstein-Gottorp. Det var en stark kvinna det. Hon överlevde inte bara sin make utan även sin son Karl XI och nästan även på några år när sin sonson Karl XII. Han söker säkert sitt forna regemente. Och det är nog tur att bilden inte är vänd mot dess forna kaserner I17 i Uddevalla. Då hade han nog sett ledsen ut, då Bohusläns regemente I17 sedan många år är nedlagt. Det kan ju även hända att han söker efter sin forna fältservis också, men då tittar han också åt fel håll. Tänk att släppa med sig en stor tennservis i fält och ständigt behöva visa sin ståndsmässighet. Men det är klart, engångsförpackningar eller snuskburkar var liksom inte påtänkta då. Vilka tider! Tänk om fälttåget över isen hade misslyckats och Bohuslän och de övriga landskapen inte hade blivit svenska en gång för alla. Vem hade då stått staty på torget i Uddevalla? Eller tänk om Cavalli Holmgren hade tänkt annorlunda? Var det kanske Strömstad haft ett annat stadshus? Och Uddevallas torg ännu hetat Stora torget? Och Hasselbackehuset hade nog aldrig felaktigt kallats för Karl XIIs hus. Denne kung hade kanske aldrig blivit kung, skjutits i Norge och balsamerats i Uddevalla. Historien är märklig ibland. Kung Karl X Gustavs erövringar består, och så gör även dubbelstatyn på torget i Uddevalla. Det hade den inte gjort om det hade varit en isstod.